Now it's time for some ice hole. So let's get to it. Let's see. Go, guys. Feeling good. Good guys. Fan bra kölkontroll på dig. Ja då. Vänta. Tränar du för någonting eller? Jag tränar för att hålla mig längre i vattnet. Härligt. Fan vad sjukt. Shit, vad sjukt. Hur länge har du legat i? 5,5 så längst. Bra jobbat. Tack så bra. Feeling good, guys. I love life. I love you. I love this cold water.
time. Feels good, but my hands are really numb, so... Yeah! Ah!